det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. I det nya här, hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner, empties med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och idag, denna torsdag, har jag tänkt att göra en ny hal, så det blir den första halen för detta år. Jag var på 8 affärer kan man säga, som man lagt, om man räknar med mataffären här där jag bor. Men de andra affärerna i köpcentret som jag gick till var Panduro, Normal, Kix, Lekia, The Body Shop, Acmebokhandeln och Flying Tiger. Men det var bara Normal och på Panduro som jag handlade något. Så vi tar de sakerna först då. Sen kan jag visa vad jag handlade på ICA här där jag bor. På Normal så köpte jag nytt shampoo för att jag har inte så mycket shampoo kvar. Så jag brukar köpa det här märket ganska ofta. Inecto Naturals. Det är ett jättebra märke för det är vegans och cruelty free. Så att det är väldigt bra. Ja. Kostar 39 kronor, de har lite olika då. Både dofter och sådär. Sen köpte jag, de har fått in frystorkad glass. Och det här tänkte jag testa i en video. Det fanns lite fler smaker så jag kanske köper lite fler smaker innan jag gör en testvideo på det. Och varje sån här burk kostar 52 kronor. Jag köpte först nu då vanilj. Och märket verkar vara Supergarden. Så här ser den burken ut. Ska se hur mycket det är i här. 35 gram är det. Och sen köpte jag även några av mitt favoritgård som jag älskar. Argus stilar. Jag köpte både original och saltbakris. Det är mest de två smakerna jag brukar äta. Oftast. Sen på Panduro så köpte jag lite saker på deras rea. Jag köpte lite julklistermärken som jag ska förmodligen använda sen nästa gång jag gör julkort sen då senare i år då. Här är såna här puffy stickers, alltså det är såna här klistermärken som är liksom lite upphöjda. Ett sånt här ark kostar 25 kronor, det är alltså halva priset då. Av det ursprungliga priset då, så att säga. Så det var bra pris tycker jag. Det är 50% på de flesta saker typ som det är rea på i alla fall. Och här på baksidan så ser man alla klistermärken som finns i det här blocket. Och det här kostar 35 då, så det kostar alltså 70 då från början. Så det var det jag köpte i köpcentret. Nu ska jag visa allt som jag köpte på. Jag köpte även läskbox och fika med den i kylen då för att det ska bli kall till helgen. Och sen jag har köpt två olika smaker på chips på märket Estrella. Den ena smaken är cheddar och sour cream, det vill säga typ ostsmak och gräddfila. Faktiskt rätt så god. Och just de här Estrella påsarna kostar 35 kronor styck, men det har blivit väldigt dyra tyvärr. Men i alla fall, vad gör man inte för att ha helgmys? Den här hette förut parmesan och havsatt, men nu heter den lagrad ost och havsatt. Det är i stort sett samma innehåll, man bara ändrat namnet lite grann. Men det här har blivit en av mina favoritsmaker på chips faktiskt. Väldigt krispiga och goda. Och sen köpte jag Kina snacks. Jag har testat den röda påsen Kina snacks och den var väl okej. Okay. Jag trodde de skulle vara lika krispiga som de här Polly Crunchy som jag köpte på normalt förut. Men de var inte riktigt som dem. Här är Kina snacks blåa påsen som jag inte har testat än. Den var ganska dyr också. Den kostar 32 tror jag. Det är rätt dyrt tycker jag. På sån här liten påse. Men ja. Jag hoppas att det är gott. Sen var jag tvungen att köpa en ny handtvål också, ICA Basics då. Jag brukar försöka köpa så mycket ICA Basic varor som möjligt på ICA. Deras billigaste verkar då, om det går. Så det är
En sån här kostar 11 kronor, så det är väldigt bra pris tycker jag, för en 500 ml, så det räcker ju ett tag. Men jag måste ändå oftast köpa en sån här i veckan, för handfull går åt. Sen köpte jag faktiskt lite mer pepparkakor, för jag älskar pepparkakor, så här. Jag köper en burk till. Det är också ICA Basics-märket då. Och i en sån här burk så är det 300 gram. Ja, det var det jag köpte idag helt enkelt. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att se vad jag hade köpt och så. Om ni tyckte om den här videon så tryck gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade, och glöm inte att sprid kärlek och inte hat, och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal, så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd, tvätta händerna noga ofta eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att tvätta händerna. Det är fortfarande rätt viktigt tycker jag. Ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. Jag har en paus på TikTok just nu för att det har varit så himla mycket här. Och så mår jag inte så jättebra, så att jag orkar inte vara aktiv där riktigt just nu. Vi får se när jag kommer tillbaka där. Men i vanliga fall så brukar jag vara aktiv varje vecka på TikTok annars. Och på Instagram brukar jag vara aktiv varje dag. Och här på YouTube är jag också aktiv då varje vecka. Så syns vi nästa vecka igen på tisdag igen med en ny video. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar jättemycket. Och jag uppskattar all kärlek och all stöd jag får från er såklart. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!